5, 4, 3, 2, 1. Kör. 250. Höger 5 minus. 120. Och krön till höger 5 över krön som nyper 4. 80. Vänster 3 plus. Till vänster 5 minus. 60. Vänster 3 plus över krön som nyper något. 40. Höger 5 minus över krön och 120. Och vänster 6 över krön. 250. Och höger 4 plus över krön. 60. Och krön 120. Och krön till vänster 3 minus där nere. 50. Och höger 5 minus över krön 150. Krön 100. Krön 50 och höger 3 minus sten inner. 50 efter krön har du det. Krön och höger 5 och 50. Vänster 4 plus över krön. Lång som nyper över till krön. 120. Där nypan. Vänster 4 plus över krön till höger 5 minus 120. Och krön 100. Och krön 100. Och krön 60. Höger 3 minus 80. Höger 5 minus och 60. Krön 180. Varning. Höger 6 och vänster 2 minus smalt. 180. Vänster 4 över krön 200. Krön ner 60 och höger 3 plus öppna lång. Och så nypan 4. 120. Och höger 4 över krön 150. Och krön 100 och krön 40 och höger 4 till krön 120 och vänster 2 plus öppnar över krön och 40. Vänster 4 minus 120. Vänster 4 plus krön till höger 5 minus 120 och kort vänster 2 plus här i varje fall, sorry. 60. Och krön 60 och vänster 4 180. Krön 80 och vänster 3 minus över krön 150. Krön och vänster 4 minus över krön 60. Och höger 4 minus över krön till krön 100. Och vänster 4 till krön 100. Och höger 2 öppnar förbi vägskäl. Och så nypar minus. Och så har du sten inne där han nyper. 80. Och krön 180. Krön 40. Och höger 3 plus. Och upp 120. Och krön 120. Och höger 2 minus. 50. Och höger 2 minus över krön till vänster 4 150. Vänster 3 plus som öppnar över krön 50. Och höger 3 minus. Vänster 3 plus som öppnar. Och höger 3 minus. Och 200. Varning, öppen vänster 1 smalt 40, hårnål höger plus. Hårnål höger plus som nyper över krön. 60. Vänster 3 minus över krön 50. Och vänster 5 över krön 80. Och krön 50 och höger 3 minus 60. Varning, vänster 2 minus över krön som nyper över till krön.
till höger. Där nypan till höger 2 sen inner. Till vänster 5. 50 krön 100. Vänster 5 över krön. 60. Höger 5 minus över krön och 60. Höger 5 över krön till höger 2. Till krön. Till vänster 4 som nyper något över krön och 40. Vänster 3. Krön 120. Och höger. Vänster här. Krön 120. Höger 5, 150, krön 40 och vänster 4 plus ner och höger 3 minus. Till vänster 4 plus, höger 3 minus. Vänster 4 plus och höger 2 plus som nyper minus. 50. Och vänster 4 minus lång. 60. Vänster 4 över krön och 40 höger 3 minus. Över krön. 60. Och vänster 4 plus. Upp till krön. Och 50 krön. Förbi mål och 120. Och vänster 5. 120. Bra. Nu var det kul, va? Ja, det är mycket roligare att se. Lugn och roligt.